Jättevälkomna tillbaka från pausen. Nu ska vi få höra om en väldigt spännande plats. Om arkeologiska utgrävningar är svåra att ta sig till så är väl den här platsen kanske ännu mer otillgänglig, nämligen Victoriafortet. Och vi ska ha tre olika presentatörer som ska berätta om det här. Det är Martin Edström från Ivar Studios, Anders Wikström och Bo Bjerkerot från Statens försvarshistoriska museer. Hjärtligt välkomna. Tack. Och som jag har förstått så är det Anders som ska inleda. Stämmer det? Det stämmer jättebra det. Välkommen. Tack. Då ska jag bara säga några ord innan jag släpper in Martin här. Som sagt, Anders Wikström heter jag och jobbar som chef på en enhet som heter strategisk samordning på Statens försvarshistoriska museer. Och vi har dragit igång det här projektet tillsammans med Ivar Studios för några år sedan. Och en av viktigaste anledningen för oss är ju att den här typen av objekt ligger ju väldigt, väldigt svårtillgängligt av flera anledningar. Därför att ofta så la man ju den här typen av försvarshistoriska objekt på de här platserna därför att det där fanns behoven. Så för oss var det då viktigt att försöka helt enkelt tillgängliggöra dem på olika sätt. Och då är det framförallt den här digitala tekniken som vi ville kika på. Men när vi hade då samtalen med Ivar Studios så ville vi ta det något extra, ett steg extra. Vi ville inte bara pröva de tekniska aspekterna utan vi ville framförallt kika på hur man kan berätta historien på olika sätt. Så det är egentligen vår utgångspunkt i det här projektet. Många av de här objekten var ju under den tiden de användes var de ju också i princip hemliga. Så de gick ju inte heller att nå på den tiden. Och i och med att de också är svårtillgängliga idag så är det framförallt då tillgänglighetsaspekterna som vi vill kika extra på. Så vi har även faktiskt tittat lite grann just på tillgänglighetsfrågorna också kring det här projektet. Vilket har varit lite svårt, men vi kommer inte komma in jättemycket in på det kanske just nu, för jag tänker bara låta Martin prata desto mer. Men utgångspunkten för oss var helt enkelt att försöka tillgängliggöra den här typen av lämningar som finns på massa olika platser i Sverige. Victoriafortet ligger upp i Vuollerim, upp i norr. Och är helt enkelt ett fort som togs ur bruk då någonstans i mitten på 90-talet. Och har sedan dess varit en lämning som då ägs av Statens fastighetsverk är det då som äger anläggningen idag. Så att med den inledningen så lämnar jag över ordet till dig då, Martin. Så varsågod. Ja, men tackar. Och tack Anders och SFHM för möjligheten att göra det här projektet. Vi har ju tyckt det har varit fantastiskt roligt. Så det ska bli kul att berätta om det för er också. Alla andra. Martin heter jag som sagt. Är från Ivar Studios. Vi är en liten studio här i Stockholm där jag sitter. Och vi jobbar med VR och immersiva format av alla dess slag. Så att som Anders sa, vi för några år sedan pratade med SFHM och fick det här roliga uppdraget att digitalisera Victoriafortet. Och det inkluderade jag alltid från research till produktionen där. Och jag tänkte kort och gott ta igenom den resan tills där vi är idag när de här snart, väldigt snart ska publiceras. Från första början, det kan vara värt att komma tillbaka till den här bilden, kommer nog Anders ihåg. Det här var parollen vi tänkte oss från början och den stämmer fortfarande rätt så bra, den här mockupen. Norrlands gömda bergrum. Den här gjorde vi någon gång säkert 2019 skulle jag tro, eller det är nästan innan pandemin. Där vi just ville öppna upp de olika forten som finns gömda upp i Norrland. Och då var det inte bara snack om Victoriafortet. Men det blev det fantastiska startskottet. Så i bästa fall kanske vi digitaliserar fler sen. Inte bara de stängda men även vissa av dem som faktiskt är öppna. Typ Rödbergsfortet är ju en sån populär turistdestination. Men den skulle man också kunna få besöka på nätet i det här formatet. Så att här är vi i temat och så kommer vi in då på Victoriafortet som Anders sa. Och jag ska berätta om två produktioner. Eller två produkter kan man säga, två slutprodukter. Victoriafortet 360 och Victoriafortet 3D kallar vi de här. De kanske får lite annorlunda namn sen, men det är mest för att ni ska få se de olika formaten. Där det ena, det är en berättelse där du som användare får hamna mitt i händelsernas centrum i en krigsförbandsövning under kalla kriget. Det är en väldigt personlig och historisk berättelse. Sen har vi gjort en annan som är helt annan till formatet och annorlunda i storytellingen. Och där får du hjälpa någon som har fastnat inuti det här fortet att komma ut. Det är en mer fullskalig 3D
upplevelse. Och jag ska bryta ner det där, vad den skillnaden är och varför vi gjorde två. För vi var som sagt bara där en gång och det handlar om samma fort. Och då kom vi in på virtual reality, som jag vet att många på det här, många som lyssnar här har ju testat det. VR är ju i grunden ett tekniskt gränssnitt. Man tar på sig ett VR-headset och då kan man titta på olika saker och uppleva saker i VR. Och här i projektet så har vi gjort som sagt två olika slutleverabler och de skiljer sig väldigt ordentligt åt. Det första är en så kallad virtuell tur som är av samma art som vi har hört om, flera andra prata om här idag. Den här typen av virtuell rundvandring som till och med funkar i en browser. De här fungerar alltså i VR, de funkar bra i VR. Man kan gå runt och det blir en väldigt interaktiv resa. Men tack vare formatet så fungerar de också på webben. Det gör ju att en virtuell tur är väldigt skalbar och gör att man verkligen kan... det är så enkelt som att skicka en länk till någon så kan de titta på det. Jämfört med då den andra änden av skalan, full 3D VR, som vi gjorde ena varianten av Victoria Fortet på. Och det, om vi kallar det full 3D VR, i alla fall fullskalig, vi brukar beskriva det att man kan använda huvudet, kroppen och framförallt sina händer för att interagera här. Det är den stora skillnaden. Det är också att man får en oslagbar närvarokänsla när man verkligen kan titta på sina händer i VR, ta sig runt en miljö, interagera med objekt och plocka upp saker. Så att den största gränssnittsskillnaden här är att den här typen av fullskalig VR, den fungerar bara i VR, alltså inte på webben. Så att därför ville vi göra båda och testa vad som funkar bäst. Och som ni säkert kan gissa så finns det olika tillämpningsmöjligheter på de här. Där den ena är väldigt skalbar och den andra har mycket högre närvaro och känsla och spelifiering. Men alltså inte då funkar att skala lika enkelt. Ja, så vi transporterar oss då tematiskt till Victoria Fortet. Det ligger som Anders sa uppe i Vuollerim. Så här ser det ut på ytan. Ni ser som två små ögon som sticker ut ur huset där. Det är kanonen. Det är två stycken kanonrör som petar ut där under den där lilla ladan. Och det här var det som, det här var det enda som syntes på ytan. Eller det är det, fortfarande det enda som syns på ytan. Men det här var det enda som byborna i Vuollerim också kunde se. Om de åkte upp på toppen av den här kullen. För det här var som sagt hemligt fram till 1997. Jag tror det byggdes på 60-talet och det är alltså då toppen av ett isberg ni tittar på här. Det är ju ett fort som ligger djupt inbäddat i det här berget under oss och ni ska få se hur det ser ut. Men det började med research som sagt. Vi började ta reda på vad hände i det här fortet. Varför skulle det vara intressant för, vad kan vi hitta för intressant berättelse så att människor och framförallt och barn och ungdomar som är vår målgrupp, så att de kan bli lite taggade på att utforska det här. Så då begav vi oss till Riksarkivet. Där är min lilla arkivstation där jag satt och gick igenom hundratals olika dokument. Och framförallt tittade på sådana här övningsdokument från den här tiden. Som ni ser där från 1982 och det finns en annan från 60-talet. Alltså beskrivningar av övningar som skedde i den här delen av Norrland under den period som det här fortet existerade. För som ni förstår, när Anders och när vi berättar att det här objektet har varit hemligt så länge så finns det inte så mycket info. Det var ju hemligt fram till 1997 och allt som skrevs där innan var ju alltså då, eller var ju jättelänge hemlighetsstämplat och gick inte att få tag på. Numera har ju det avklassificerats eftersom objektet har öppnats och därför kunde vi få tag på det. Så då kunde vi hitta kartor och lite sådana här övningsdokument och ritningar fick vi access till från Statens fastighetsverk som nu äger platsen. Men det fanns ju ett litet problem. Eftersom allt som skrevs om fortet var hemligt på den tiden. Det var ju alltså ingen i allmänheten fick få reda på att det här fortet ens existerade. Så nämns det ju knappt i dokumenten. Här är en av extremt få referenser i typ 100 olika rapporter där det faktiskt står Vuollerim ens. Det står aldrig Victoria Fortet, det står aldrig Bomyrberget som är deras andra beteckning. Utan här fick jag verkligen ta på mig detektivglasögon och leta fram infon. Och bästa ledtråden visade sig faktiskt vara kartorna. De ville vi få tag på för att använda i berättelsen. Men som ni ser på den här kartan ser man ju inte alls några som helst ortsbeteckningar. Ja, så vad gör man då? Jo, jag la ju på Google Maps och satt och jämförde de här olika kartorna och såg att ja, där stämmer ju faktiskt vägarna överens med den här kartan de har ritat utan titlar. Så ni ser vägar, ni ser vattendrag och då kunde jag ju alltså dra slutsatsen att jo, det där är faktiskt Vuollerim. Alltså handlar den här rapporten jag läser
Alltså handlar hela den om en övning som sker i det här området. Så på så vis kunde vi gå vidare, hitta några få till referenser på vad som faktiskt skedde i det här fortet på riktigt. Och dessutom pratade vi då med flera av de som tjänstgjort där inne. Det är ju många som inte är vid liv längre som jobbat i det här fortet för väldigt länge sedan. Men vi fick bland annat tag på en kompanichef och en artillerist som vi kunde prata med, som har tjänstgjort där inne och kunde berätta om hur det ser ut. Sen tillsammans med SFOM så tog vi fram ett narrativ som handlar om hur man på något sätt ska få inse att man är i Norrland, landa någonstans i skogen eller vid det här Porsche kraftverk som ni ser på kartan, och sen jobba sig in i fortet för att uppleva själva narrativet där inne. Sen drog vi dit på produktion. Där packade vi väskorna, fick med oss all möjlig utrustning, träffade Statens fastighetsverk på plats och sen började vi skanna på alla möjliga sätt. Och här ser ni min bror och medgrundare Fredrik också, som släpar massor av skräp genom fortet. För självklart började vi till och med städa lite innan vi ens kunde börja skanna och fota. Det var ju helt klart länge sedan någon använde det här fortet på riktigt. Jag tänkte visa kort vad de tre olika kategorierna av insamling vi gör för ett projekt som det här, som ledde till våra slutprodukter. Första, där har vi bild på mig till och med, där jag står och fotar 360-bilder. Det är flera under den här nätverksträffen som pratar om det. Och det är ju grundbulten till en av de upplevelserna vi skapat, som är den här browserupplevelsen. Den bygger på 360-bilder som fotas så här. Min kamera som snurras på ett stativ som där jag står. Här ser vi Fredrik som också jobbar med insamlingstyp nummer två, nämligen LIDAR-scanning. Det här är en stor Leica-scanner som samlar in punktmoln så vi kan återskapa en 3D-modell av hela fortet. Vi gjorde inte hela tyvärr, det var svårt att hinna, men vi har de delar vi behövde för att berättelsen skulle kunna utspela sig. Sen har vi vår kollega Carl Fredrik här också som gör fotogrammetri. Här står han då och tar massor av bilder, hundratals om inte tusentals, på en gammal pjäs. Vi fick höra att den inte är skarpladdad, så var inte oroliga. Men den fanns där i fortet, det fanns några sådana och vi vill självklart kunna få in den typen av objekt i berättelsen. Därför tar han massor av bilder. Det gör att vi med hjälp av fotogrammetri sen kan återskapa de objekten till 3D så vi kan lyfta in dem i en interaktiv miljö. Och det kommer ni få se senare. Men då börjar jag med exemplet på den här virtuella turen. Det som vi kallar då i den här föreläsningen Victoria Fortet 360. Det är vår tidsresa tillbaka till kalla kriget. Och den är den som funkar i browser. Den fungerar också i VR. Och här behövde vi framförallt sätta ihop ett narrativ med lite faktiskt dramaturgi. Och vad behöver man då? Jo, karaktärer. Människor som man på något sätt kan koppla berättelsen till. För annars skulle vi ju bara ha en tom miljö. Vi fotade ju en tom bunker utan någonting som existerade. Och för att då iscensätta de här scenarierna och det manus vi kunde skriva med hjälp av de historiska dokumenten, så behövde vi på något sätt iscensätta det med några karaktärer. Där har vi då skisser tillsammans med vår illustratör Sara. Här är skiss på en av huvudkaraktärerna, Jerry. Han är ens stridskamrat i berättelsen och den som driver berättelsen framåt. Sen har vi också, här ser vi Göran, han är kompanichefen som är mer av den som pekar på användaren och ger order och ser till att de största besluten i den här berättelsen tas. Och de är då som sagt baserade på vad vi vet skedde inne i fortet under de här krigsförbandsövningarna förr i tiden. Så här kan det då se ut. Här är en liten bandad screen recording av hur berättelsen ser ut. Och nu hör ni inte ljudet från dem, det får ni göra sen när ni testar upplevelsen. Men jag berättar så ni kan få se, förstå vad ni ser. Och det enklaste beskrivningen är att som ni ser har vi ett foto i bakgrunden, en 360-bild, en faktisk miljö. Det bygger hela den berättelsen på. Och ovanpå ligger lager av illustrationer. Då i form av exempelvis Jerry här, står i botten på trappan. Medan man är på väg in i fortet under den här övningen. Och på det här sättet kunde vi då iscensätta ett dramaturgiskt narrativ som inte kunde fotas på plats. Annars hade vi behövt dra dit 40 skådisar och spela alla soldaterna som var där under en krigsförbandsövning. Men det var inte riktigt möjligt. Och hade säkert kunnat bli fel på sina sätt det också. Så istället får man då ta del av miljön och ett narrativ där de pratar till en. Vi har ju röstskådespelare till samtliga. Och
genom de här tecknade och animerade karaktärerna så får man springa runt i den här miljön och utföra några små uppdrag under en krigsförbandsövning. Allt är då synkat med SFOM och faktakollat, så att det bygger på de dokument vi hittade i krigsarkivet och allt vi kan veta utifrån intervjuerna också om hur en krigsförbandsövning faktiskt gick till. Här ser ni hur larmet har gått, man springer runt, nu står kompanichefen och pekar på en och så får man lite order. Och jag ser fram emot att ni alla ska få testa det där sen, oavsett om det är i en browser eller i VR. För det blev ett riktigt kul, dramaturgiskt och lite komiskt narrativ som gör att man faktiskt får en anledning att utforska fortet, inte bara för att titta sig runt omkring. Så för att sammanfatta det då, den här interaktiva 360-upplevelsen, den fungerar på alla olika devices, fungerar också i VR. Narrativet är baserat på fakta och verklighet utifrån krigsarkivet. Fakta granskat av SFOM, där till och med de enkla illustrationerna vi gjorde, även om de är såklart väldigt simplifierade utifrån svenska militäruniformer, så är de kollade att i sin enkelhet så representerar de hur soldater var klädda på den tiden. Allt ifrån det till de dokument vi använder för att basera narrativet på. Det är då, i det här fallet så kallar vi det här en cross-platform-upplevelse, för att man kan använda det på dator, på tablet, på mobil och i virtual reality. Allting sker på samma länk, det vill säga du kommer inte ens behöva ladda ner någonting för att titta på det här. Du kommer få en länk och sitter du vid en dator, då skriver du in den där och tittar på upplevelsen. Är du i ett VR-headset, då går du in i din VR-browser och skriver in länken där. Och så startar det i VR. Den är också anpassad, den här varianten är gjord för att funka på enklare hårdvara. Det är ju för att vi framförallt vill att det här ska kunna spridas i skolan och till elever. De sitter inte alltid på de mest kraftfulla datorerna. Det finns ju många skolklasser där man har väldigt enkla så kallade Chromebooks och liknande som bara kan använda enkla hemsidor. Därför ska den här, vi vill se till att den här fungerar på absolut allt, precis som Anders var inne på, i form av det här tillgänglighetsperspektivet. Och det här kommer då också knyta samman med en lektionsplanering och lektionsmaterial som SFOM håller på att förbereda för att det ska bli så lätt som möjligt för lärarna. Så där tänkte jag att Bo ska få hoppa in och nämna lite om den processen. Ja, hej. Bosse Björkroth, pedagog på SFOM och har nöjet att få med i det här. Och det jag har tänkt, förutom att det här är en väldigt häftig upplevelse att vara med i Victoria Fortet, så ska det även vara användbart för skolan med flera, och det är genom att sätta in Victoriafortet i en kontext, alltså kalla kriget i det här fallet, och värnplikten, och hur det var att göra värnplikten under 60-talet, eller 60-70-80-talet kanske rättare sagt. Det kan man använda som en start för att titta på Sveriges beredskap genom tiden. Det här fortet stod ju klart 1963, och 1964 så var Sveriges beredskap på topp. Och då kan man se vad som hände före och efter det. Uppgångar och nedgångar i beredskapen. Men även se värnpliktigas, hur de kunde ha det under värnplikten. Och även kanske diskutera i klassrummet, vad har Victoria fortet för värde idag? Hur kan man se det som ett kulturarv och så vidare. Så att det finns rätt mycket att göra för skolan utifrån det här materialet, som är jättekul att se på bara i sig själv, men som har mycket fler användningsområden också. Tillbaka till dig, Martin. Ja, tack för det. Jo, det där tror vi är jätteviktigt. Det har vi ju sett från Invar Studios håll när vi har lanserat saker i VR, att ju mer material, speciellt när man vill åt skolan, ju mer material som finns runt omkring, det vill säga ett litet ekosystem nästan av innehåll till lärare och till de som ska använda det här i någon typ av lärande sammanhang, det är jätteviktigt. Men då hoppar vi in på nästa då. Den, som sagt, gjorde vi två olika outputs av allt det här materialet för att testa två helt olika världar av VR-innehåll. Så nu går vi in på den andra. Vi lämnar 360-innehållet och tittar på Victoria Fortet 3D. Som man då, den upplevelse där man får utforska fortet helt själv i ett 3D-VR. Narrativ. Och här ser ni en enkel översikt av vad vi har tillgängligt som en 3D-modell av fortet. Det här är alltså det vi lidarskannade på plats. Det är inte hela fortet, men som ni ser, det är en trappa ner, ni ser marken ovanför och allt det ni tittar på i det här svarta, alla rummen här i det svarta, de ligger ju alltså under jorden. Det är så vi har skannat dem.
Det är några korridorer, det är en gång, man kan gå upp i kanonen och så kan man gå ner till mässen och baracken. Och det är där storyn får utspela sig. Sen skapade vi också x antal 3D-assets. Det är vår kollega Carl Fredrik som har skapat dem också här. För vissa delar kunde vi scanna, vissa delar var svårare att scanna. Så exempelvis kanonhuset där uppe, eller ja, huset som gömmer kanonen ovan jord. Det behövde återskapas en hel del på, det ni ser till vänster där. Vi behövde också skapa flertalet objekt som man ska kunna interagera med. Där ser ni en bredvid den skalenliga blåa figuren där i den nedre bilden. Så ser ni några objekt som vi har då digitaliserat och 3D-scannat. Där bland annat en skrivmaskin, två olika ryggsäckar, varav en tror jag är en radiomaskin. Vi har en militärhjälm, vi har några sådana här patroner eller använda pjäser till kanonen. Några koffertar och liknande för att kunna skapa objekt man kan manipulera med händerna och hålla på och leka med i VR-berättelsen. Vi behövde också återskapa delar av vegetationen utanför eftersom det är bland det allra svåraste att 3D-scanna. Naturen rör ju på sig väldigt mycket med vind så att det kan vara svårt att 3D-scanna exempelvis träd. Där har vi fått ersätta stora delar för att det ska vara möjligt att se snyggt ut i ett VR-headset. Det här då, den här berättelsen, till skillnad från Victoria 4360 så används ju den här till fullo i ett VR-headset. Där kan det se ut exempelvis så här. Medan Victoria 4360 kan man titta på i de flesta enkla VR-headset, bara med en handkontroll, så kräver det här ju ett VR-headset som har så kallad 6DOF, eller 6 Degrees of Freedom, när man både kan titta runt hörn, där man kan sätta sig på huk, där helt enkelt VR-tekniken använder det fulla 3D-utrymmet för att man ska kunna ta del av berättelsen och manipulera den på olika sätt genom att gå eller plocka upp objekt och så med sina två handkontroller. Och så här ser den upplevelsen ut. Det här är nu bandat då. Det är vår teammedlem August som jobbar på upplevelsen som har bandat det här. Och så här ser det ut inifrån VR. Man tittar ner på sina händer som ni ser där. Står användaren och leker med sina händer lite grann. Testar de olika knapparna. Sen klickar man på start. Och då dyker man in i den här VR-världen som utspelar sig utanför och inuti fortet. Man får höra att man är någonstans i norra Sverige och scenariot här är tvärt emot det andra nutida. Så här är man, vårt scenario är att man har varit på promenad, man ska just ta sin fika och då hör man någonting spraka till. Jag ska koppla på ljudet här och se om ni hör det. Här är då användaren tittar sig omkring. Står vid någon typ av picknickbord. Tar en liten fika. Och där hör ni hur någon ropar. Ljudet hör vi inte, Martin. Ni hör inte ljudet, nej. Då berättar jag det istället. Där, när personen gick fram till bordet så sprakade lite från walkie-talkie. Som ni ser har då spelaren plockat upp den walkie-talkien. Och det är någon som ropar på hjälp och behöver hjälp inuti fortet. Då, användaren behöver alltså hjälpa någon att ta sig ur fortet. Och där efter det så följer ett... flera pusselliknande moment där man behöver, då som ni ser, rent av använda händerna för att göra saker som att låsa upp dörrar och på ett mycket mer interaktivt sätt interagera med miljön som ni ser. Där öppnar han porten exempelvis. Om vi hoppar framåt en liten bit så har användaren också då kommit in i själva fortet och behöver utforska det mörkt som det är. Skillnaden här är att vi har, som ni ser så har vi inte karaktärer, vi har exempelvis ingen kompanichef eller kompis här som springer och berättar saker för en, utan det här är mycket mer av en soloupplevelse. Men över den här walkie-talkien som man hela tiden har i bältet och har med sig så får man får information och man blir guidad av den här personen som är inlåst i fortet. Och det är att vi då, utan att populera den här med massor av personer eller människor, så får man en väldigt utforskande känsla av att vara där ensam och kliva in i det här kärnvapensäkra fortet. Här ser ni exempelvis spelaren då tvingas höra på radion hur man gör för att öppna den här stora porten. Och där kan vi ju baka in såna här faktiskt historiska fakta om vad det här fortet skulle klara av på sin tid. Det var ju en sån kärnvapenbunker så att säga.
Och genom att man då får ta sig igenom de här slussarna och själv låsa upp flera av de dörrarna och förstå den rigorösa säkerheten i det. Bara där har vi ju låtit användarna, genom att spela sig igenom det, förstå lite av säkerhetsklassen på, det här, på den här platsen. Så man får lösa flera pussel. Som ni ser, det är nästan lite spöklig upplevelse. Vi funderar ibland på om vi behöver nästan ljusa upp den här så att folk inte ska bli för rädda. För trots allt går man ju runt här i en väldigt, väldigt detaljerad variant av fortet och utforskar den i mörkret. Och det är väldigt spännande. Och skiljer sig väldigt mycket från den andra upplevelsen som var i 360. För att sammanfatta den då, 3D-upplevelsen, den som ni såg är väldigt mycket mer spelifierad. Båda har ju spelifieringselement, för man får klicka sig själv och man får vara med och interagera. Men den här är ju ett, som ett ordentligt VR-spel i grunden. Det här är ett mer påhittat narrativ. Själva historien om att någon har fastnat i fortet är ju såklart inte historiskt korrekt, utan det är ju ett narrativ som vi har hittat på. Däremot väver vi in då historiska fakta om fortet i det narrativet så att man får lära sig det. Det bygger på 3D-skannade miljöer. Det är inga 360-foton här, utan här är det alltså laserskanning och fotogrammetri av objekt som vi har använt för att göra fortet möjligt att utforska. Man får därmed interagera med riktiga föremål som är faktiska föremål från 60-talet, men vi behövde inte ta med dem hem från fortet, utan vi tog hem dem i digitalt format och har då gjort det möjligt att interagera med inuti här. Och man får berättelser som är anknutna till de objekten. På ett ställe får man exempelvis ta upp en Dala-demokraten från 1973 eller liknande. Och så kan man då läsa vad som var dagens nyheter i Dala-demokraten då. Du får alltså utforska och upptäcka fortet som att du var där på riktigt. Och den här är då byggd för fullskalig VR. Den fungerar alltså inte online på webben, utan den är fullskalig VR-upplevelse. Och kapitel 1 av den här är färdigt, och där hoppas vi snart kunna fortsätta och utveckla vidare så att man kan utforska hela fortet i det här formatet. Så det summerar egentligen ihop det, och vi från oss, från Ivar Studios och SFOM, så vill vi självklart bjuda in alla till att se det här. Snart kommer Victoria Fortet 360 publiceras, och vi hoppas ju även på en fortsättning där med Victoria Fortet 3D, så att det också kommer komma ut till folk. Antingen att ni kan testa det på ett museum eller på webben. Skillnaden med de här två hoppas jag ni har sett att det är två väldigt olika sätt att angripa samma berättelse. Där den ena blir en skalbar webbupplevelse som också funkar i VR, som gör att vi kan skicka ut den till vilken skola som helst egentligen. Medan den andra är en mycket mer fullskalig, tekniskt avancerad lösning där man faktiskt får utforska saker i VR. Och den kommer kanske i första hand inte skickas ut, utan vara tillgänglig för de som antingen har VR-headset hemma eller i skolan, eller publiceras på ett museum där människor kan kliva in i ett VR-headset. Det var tack för oss och tack för mig. Tack så jättemycket, så spännande. Har vi lite frågor i chatten? Det har vi. Ja. Tack så mycket Martin, Anders, Bosse. Det är lite spridda. Frågorna är olika håll och kanter. Men jag tänkte vi kunde börja lite grann kring målgruppen som du Martin nämnde var barn och ungdom, och som du Bosse också pratade om skola. Så där är en fråga kring Victoria Fortet då 360. Vilken ålder på eleverna, vilka ämnen eller lektioner kan man koppla det här till, och har ni också tittat på en koppling till läroplan för skolan? Ja, den kanske Bosse är bäst. Ja, det kan jag ta. Ja, vi har, allt vi gör så har vi en koppling till läroplan, annars vore det lite bortkastat för skolorna. Så att det har definitivt en koppling till läroplanen och även till den nya läroplanen Lgr 22. Där man pratar om långa historiska linjer och maktförhållanden och sånt. Ålder, det mest naturliga är väl att man tittar på det här när man läser om kalla kriget, vilket brukar vara i årskurs 9 och gymnasium och även på folkhögskola. Så att beroende på när man läser om kalla kriget så är det här passande. Ja, och sen har vi lite frågor här kring tid och kostnader. Nu har ni ju presenterat alltså ett batteri eller uppsjö av
olika användning. Men om man tittar på den här Victoria Fortet då, 360 till att börja med. Vad kostar det att ta fram det här? Både tid och resurser kan man fråga. Ja, frågan är om jag ska svara på den frågan. Ja, det är nog bra. Ska jag ta det eller? Ja, gör det. Ja, nej, men just när det gäller själva 360-lösningen så är väl den kanske som är lite, jag ska inte säga att den är enklare, men det går fortare att göra och du får rätta mig om jag felar, Martin. Ja. Men ett par hundratusen ungefär kostar den här typen av produktioner. Den andra produktionen då, den som handlar om 3D, den är ju betydligt mer omfattande därför att precis som Martin berättade så har vi egentligen bara kapitel 1 på den just nu. Men insatsen i det här läget är ungefär lika stor. Men med tanke på att det krävs en ganska mycket större insats att göra materialet tillgängligt på ett helt annat sätt så kostar det också betydligt mycket mer pengar. Men jag tror, om jag skulle gissa, att även där när tekniken börjar bli mer använd så kommer det säkert det, och framförallt också de som är, när efterproduktionen börjar komma igång, man börjar bli bättre på det, så tror jag att de kostnaderna kanske kommer att sjunka. Men generellt sett så är det ju så att när man gör den här typen av framförallt 3D så är det ju väldigt kostsamt. Eller potentiellt kan det bli väldigt kostsamt. Det finns ju egentligen inga gränser för vad man skulle kunna åstadkomma, så att det kan ju bli i princip hur dyrt som helst. Jag kan kommentera kort att det Anders har helt rätt, och jag tror att det viktiga är vad gäller 360-produktionen, som man sa, den är relativt lätt och enkel att räkna på, medan 3D-upplevelsen, eftersom den byggs i en spelmotor, så kan man ju spelifiera den egentligen väldigt långt. Och där måste man nog som museum eller kulturarvsaktör och de i vår värld, så att säga, där behöver vi ju limitera oss lite så att vi inte går och planerar att göra ett fullblodigt spel. För då är man ju plötsligt konkurrent till de enorma spelbolagen och de som har signifikant mycket högre budget till sina produktioner. Men genom att hålla ner lite på det och se till att etablera först de viktigaste funktioner och läromål man har med den, så gäller det att begränsa sig snarare än att springa åt alla håll. För då, som Anders säger, då blir det en ändlös resa och då kommer det nog ta 3 år och väldigt mycket pengar att sammanställa det. Tack. Det är bra svarat av er utan att ange några priser sådär ordentligt. Men jag håller med. Det gäller ju att sätta ramarna tydligt. Och jag tänkte återkomma till det. Men först så har vi faktiskt fråga från publiken. Så jag tar och går över det här. Tack så mycket. Kan jag spela lite Devil's Advocate här? Jag undrar, med kontextet med typ allting som händer i Ukraina, är det inte lite känsligt omkring kärnvapen och allting med Ryssland? Och jag menar inte att typ det ska vara liksom alla James Bond-filmer har typ ryssare som fiende, men är det ingen risk omkring ämnen här med typ historiskt material och historia bakom det och kontextet i nyheterna just nu? Du tänker att man avslöjar lite för mycket kanske? Ja, kanske. Ja, men jag kan ta den frågan. Det är naturligtvis en jättebra fråga. Det här projektet startade ju innan invasionen skedde då förra året. Även om själva liksom upprinnelsen till det var ju betydligt längre, det startade redan 2014. Men såklart är det här någonting som påverkar oss och i det sättet vi funderar kring de här frågorna. Men samtidigt är det ju så att vi är ju också ett försvarshistoriskt museum. Vi ska ju också förmedla och berätta de berättelser som faktiskt har varit. Så därför tror jag också att det faktiskt är viktigt att man också faktiskt berättar den här typen av berättelser, för de är viktiga. Men självklart så har vi ju det hela tiden med oss i bakhuvudet, därför att vi får ju, jag tror att vi måste berätta det på ett annorlunda sätt nu än vad vi kanske skulle ha gjort för ett år sedan. Så till exempel hade vi uppe just de här frågorna, men hur pass mycket komik till exempel ska vi lägga in i det hela, hur mycket den här typen av, liksom, hur mycket ska vi göra det? Så vi har nog tonat ner de delarna ganska mycket i den här produktionen, även om vi nu naturligtvis, vi vill också ha med det. För ett sånt exempel är ju, ni som inte hördes då när det gäller 360-versionen, är att vi hade ganska många olika dialekter med
i rösterna. Och det gjorde vi delvis för att återspegla just värnplikten, därför att det är väldigt många från olika håll i Sverige som samlas då på de här platserna. Och därför så får man också den här mixen. Så att vi har hela tiden haft med oss de här aspekterna i arbetet. Men som sagt, det började ju innan invasionen. Så att, men en annan aspekt på det här är ju också att just det här fortet då, Victoria Fortet, är ju då taget ur bruk. Och det gjordes så 1997. Men Försvarsmakten börjar ju nu återigen att kika på en hel del av de här anläggningarna. Kanske inte för att återta dem i det skicket och det bruket som man använder dem då. Men däremot så kan det kanske finnas andra funktioner. Så vi för ju också en dialog och har ett samtal även med Försvarsmakten och Statens fastighetsverk med frågorna. Naturligtvis. Så det är en komplex fråga, men jättebra. Mm. Tack. Och jag vet att de här frågorna, de jobbar ju ni med kontinuerligt på Statens försvarshistoriska museer. Är det några som kan ta och hantera de här frågorna kring krig och konflikt och hur det påverkar oss, så har ju ni en lång erfarenhet av det. En koppling till det här som du pratade om, olika dialekter, det är att vi har en fråga här i chatten kring om, har ni funderat på att även inkludera andra? Alltså civila röster i berättelsen, anhöriga eller boende i området eller så? Ja, jag kan svara kort på det där. Inte just den här. Här valde vi ju vägen att... här var det inte så mycket röster vi lät komma till tal, snarare än att vi beskrev historien från ett visst perspektiv. Vi uppdök ju i researchen. Sen valde vi ju... Vi hade kunnat välja en väg, exempelvis att visa upp fortet med olika tankar som civila röster och människor som har bott i området och liknande. Vi funderade ett tag på att göra en väldigt mer sån traditionell uppvisning av fortet, nästan som att man bara fick gå runt och klicka på olika objekt. Men där valde vi ju vägen, och det är jag glad att SFHM gjorde. Vi valde vägen att göra en mer dramaturgiskt iscensatt berättelse utifrån en sån här försvarsövning. Därmed blir den mer engagerande, mer medryckande. Och man får som användare en väldigt tydlig roll där man måste slutföra ett uppdrag. Och det tror vi gör att man i grunden upplever den längre. Man slutför den upplevelsen eftersom man hela tiden har en story som pressar den framåt. Men det är en jättebra fråga, och självklart när det gäller komplexa delar av de här kulturarven, och speciellt kanske försvarshistoriska med tanke på världsläget, så vore det jätteintressant att titta på det, hur man kan ta in olika perspektiv, som exempelvis civila röster som har på något sätt erfarit något här. Men här valde vi att göra en väldigt tydligt militärhistorisk tolkning av vad som har hänt i det här fortet under kalla kriget, hur övningarna såg ut och hur det utspelade sig för en vanlig hedlig militär. Det är full fart i chatten och jag försöker hinna med här, men det är bra att din kollega Fredrik också svarar på en del av frågorna. Men jag tänkte lyfta fram en fråga som jag tror faktiskt att ni var inne lite grann. Men frågan är, hur har ni arbetat med digital tillgänglighet utifrån olika funktionsvariationer och eventuella krav på anpassningar? Vi har haft med den frågan, därför att just tillgänglighetsaspekterna var viktiga från början. Och förra våren så hade vi en dialog med några från Begripsam där vi faktiskt pratade om de här frågorna. Men de är inte, alltså vi har nog kanske inte kunnat löpa linan fullt ut när det gäller det just nu. Men vi har, och det finns olika orsaker till varför vi inte har gjort det. Men du kanske vill ta vid också i rent produktionsmässigt, Martin, där. Ja, jag kan ju bara nämna det kort att för oss är det viktigt ur tillgänglighetsperspektivet, och det finns ju många olika delar där, men exempelvis att erbjuda på fler språk och att erbjuda syntolkat och liknande sånt där, det skulle vi ju verkligen vilja göra. Det är ju oftast en kostnadsfråga av att då sen i efterhand anpassa det första materialet. Det är nästan alltid så i ett produktionssammanhang som vi har gjort här. Vi har ju inte ens lanserat det här än. Men när det kommer ut, vi har ju producerat det på svenska mot en svensk viss publik. Och sen då tillgänglighetsanpassa den i ett relativt enkelt steg när grundupplevelsen är slutförd. Men sen det knepigaste, det ska man ju vara ärlig med, hur mycket vi än tänker på tillgänglighetsperspektiv och liknande i VR, så är det något som är för vissa grupper som inte kan använda ett VR-headset av olika anledningar,
kan ju vara allt ifrån syn till att det finns ju många funktionsnedsättningar som kan göra att man inte kan använda VR på ett tillfredsställande sätt. Och de är ju svåra att avhjälpa. För man måste ju trots allt ta på sig ett VR-headset, eller speciellt i den senare varianten. Där är ju nyckeln att man tar på sig ett VR-headset och agerar med händerna. Och har man svårigheter i det, det kommer vara svårt att komma runt. Men i den första varianten, Victoria 360, där hoppas vi ju att med viss typ av tolkning, översättning till olika språk och så vidare, så har vi ju nog med möjligheter inom bara det vi har gjort nu. Att vissa, man kan använda det på en skärm, man kan använda det på den device man använder, eller till och med i VR. Så att det arbetet fortsätter ju, men vissa saker är ju svåra att avhjälpa eftersom formatets natur är så himla fysiskt. Ja, jag tror att det mesta från chatten är taget. Jag har bara en reflektion när jag lyssnade här på dig, Martin. Det är just det här att ni förutom då har byggt de här plattformarna eller de här upplevelserna, så är det ju fascinerande att höra att ni har jobbat med arkivstudier och insamling av underlag och material. Och det är ju liksom, ni börjar ju förvandlas här till riktiga museiarbetare, intendenter och nutidsarkeologer. Så jag vill bara skicka med att det är jätteroligt att få höra att det handlar inte bara om att ni åker ut på plats och fotar och mäter, utan det finns också underlag som tas fram. Det var en av mina bästa dagar, kan jag säga, under pandemin där. Åka till krigsarkivet och försöka lista ut vilka dokument som har att göra med Victoriafortet. Det var så här riktigt reporter-detektiv-arbete som... Ja, ja, museiarbetare, Martin. Det är där det kallas. Pia-Lena, har du några frågor? Jag är nyfiken på omvänt också, hur det är för för museet att arbeta med en konsult på det här sättet. Hur det arbetet har sett ut. Jag kan börja, så om du vill fortsätta också, Bosse. Alltså för min del så har det ju fantastiskt kul att jobba med Martin och gänget där från IVR Studios, därför att det gör ju att vi kan vrida och vända på sakerna på väldigt många olika bra sätt. Och det vi har upplevt också framförallt i det här samarbetet är att vi har haft en förståelse för just narrativet och berättelserna. Och det är ju den bryggan som jag tror har gjort att vi också har ett väldigt bra och lyckat resultat. Därför att det blir inte tekniken som står i förgrunden, utan för oss är det museala, det är liksom det kulturhistoriska och det är det narrativa, det är ju det som står i fokus för vår del. Och det är väldigt lätt att man stirrar sig blind på tekniken, därför att tekniken kanske är ny. Man vill pröva liksom vad den klarar av. Och sen så är det så att man når inte riktigt ända fram till just narrativet. Men för oss i det här samarbetet var utgångspunkten just berättelsen och narrativet. Det var början liksom. Så därför så hade vi redan från början, vi hade slagit an den tonen redan från början i samarbetet. Så på det sättet så har vi kunnat använda tekniken så som vi tycker att det funkar bäst. Om man skulle tycka så. Mm. Något att tillföra, Bosse? Nej, jag kan bara hålla med. Och det är så roligt att jobba med någonting som är så användbart för både skolor och en intresserad allmänhet. Så att det är väldigt, väldigt roligt, många fördelar säger man. Mm. Jag undrar också då, jag blir nyfiken på, vi pratade ju lite grann om kostnader här innan. Det är ju en kostnad för att ta fram det här. Kommer det kosta för användaren också i andra änden? Nej, jag tror faktiskt inte att vi har kikat lite på de frågorna också. Vi har nog inte riktigt landat något definitivt svar, men jag tror inte att vi kommer att ta någon peng för att uppleva det. Jag tror faktiskt inte det. Möjligen att man kanske har för VR-upplevelsen, om man kanske har det på något museum ute, men då ingår det snarare kanske som en del av inträdesavgiften i så fall. Men jag tror inte att vi ska ha det som en specifik kostnad. Men vi har faktiskt inte beslutat någonting i den frågan. Nej. Så jag kan faktiskt inte riktigt svara på det i det läget. Vad är tidsplanen? När släpps det? Ganska snart. Hur ser tidsplanen ut, Martin? Men i princip är vi väl färdiga med 360, va? Ja, exakt. Den är färdig. Där vi väntar nog lite på er. Vi behöver ju ett konkret lanseringsdatum. Eftersom nu ska det ju förflyttas från våra domäner över till SFOMs server och liknande. Så det finns lite att planera ut där. Men det är inom kort,
kan vi väl mytiskt svara. Bra. Tack så jättemycket. Det var superintressant.